Där ska ni tänka på när ni ligger efter med en muskelgrupp. En muskelgrupp som inte har utvecklats lika mycket som de andra. För mig har det alltid varit rygg. Jag har alltid släpat lite med ryggen. Vad behöver du göra för att utveckla det mer? Första tipset som jag ger er är att träna inte för mycket. Många tror oftast att har man en muskel som ligger efter, då måste jag träna den mer för att den ska utvecklas. Men det stämmer inte. Du måste köra hårt, men du behöver inte köra nödvändigtvis mer. Det räcker med 2-4 övningar. Och du ska ligga mellan 8-12 repetitioner. Och du ska köra ungefär 1-2 gånger i veckan. Tips 2. Tänk på kontakten när du tränar. Till exempel för mig är det rygg. Det handlar inte bara om dragövningen, det handlar också om den negativa fasen att hålla emot. Så till exempel, om jag kör en dragövning här och jag drar här med latsen, så känner jag att jag nyper till med muskeln och håller emot med samma muskel. Sträcker ut och börjar om. Nyper till och håller emot och sträcker ut. Så kontakten med muskeln är viktigare än själva rörelsen med muskeln. Ryck inte i handtaget, dra med muskeln, känn hur muskelfibrerna drar ihop sig. Testa det.